Det har jag aldrig varit med om innan att alla, under en hel akt, att alla finns med ut på scenen. Det var, tyckte jag var en häftig grej. Många tyckte att nej, sitta här en hel akt. Men det gick jättebra. Och det var väldigt omtyckt av publiken att alla var med på scenen. Det var det. Ja, första akten handlade ju bland annat om en tant som var på loppmarknaden i Gaslunda. Och hon skulle klippa av det här bandet då innan alla fick springa in. Hon skulle ropa in ett ekskåp och det fick hon inte. För att det tog kommunalrådets käring. Hon köpte det och satte det på Näbbebodagården. Men det gjorde ju ingenting för det luktade så illa och allt vad det var. Gångarna var rostiga och allt. Så att, ja, sen handlade det om Olof Strömshus vd. Hur han skulle spara en massa miljoner.